Nyligen berättade Markoolio i Riks Morgonzoo om hur hans hälsa förändrats under den senaste tiden. I direktsändning berättade han om hur han ignorerade en knöl på sin hals i 1,5 månad. Jag åkte på en liten knöl i nacken för 1,5 månad sedan. Och så tänkte jag så här, man är så dum i huvudet, jag kollar upp det där sen, jag kollar upp det där sen, säger han i programmet. Det var som en liten knöl och så började jag klämma på den. Och så var det för en vecka sedan som det liksom exploderade, den blev jättestor och röd. Men även om artisten själv inte tyckte det var någon stor sak, reagerade hans omgivning. Efter påtryckningar från kollegor och mamma Irma gick stjärnan till slut med på att uppsöka sjukvård. Sen så åkte jag till Nackaakuten och fick komma in till en kirurg som sa, vilken jävla tur att du kom in hit, för det här skulle kunnat bli farligt. På akuten fick han bedövning och de dränerade den inflammerade knölen. Artisten berättar att det nu skickats på analys och att han ännu väntar på resultat. Och han har en speciell upplysning till svenska folket. Gå och kolla upp skit innan det är för sent, säger han slutligen. Thank you.